minuter, 5 minuter till start. Ett. Två. Kör. Invändigt där framme ett Remjärva. Startade med 20 meter ner till nummer 3 Gulltina bland annat som följer som tvåa. Invändigt 2 Polly Tulla med som fjärde nummer 4 Klack Sigrid lucka till 5 Björli Fin. Ytterligare en liten lucka till nummer 6 Sundbo Grön. Galopperar 4 Klack Sigrid. Kommer det här i mitten av den första svängen så är det en trio där framme långt före de övriga. Så har vi då också nummer 2 Polly Tulla som är framme upp utvändigt om nummer 1 Remjärva. Det är nu på väg upp för att passera 500 meter, ny ledare då. Och då har vi klockan igång på nummer 2 Polly Tulla som inleder 500 meter för sin del. På kilometertiden är 29. Som andra, nummer 1 Remjärva. Sedan följer nummer 3 Gulltina som tredje så galopperar nummer 1 Remjärva. Stor lucka sedan ner till nummer 10 BV Anita. Vi hittar längre ner i fältet också just nu sist i andra spår. Näst sist i andra spår, nummer 7 Hult Alva. Nygalopp 4, Klack Sigrid. Vi har 8 Valleborka som är framme som tvåa i andra spår. Längre ner också nummer 6, Sundbo Grann. 2 Pollytullade framme i täten. Når 1000 meter på en 30,5. 3 guld. Diskvalificerad häst nummer 4, Klack Sigrid, Mats E. Ljuse. Nummer 3 Gulltina följer i rygg på ledaren. Sedan har vi nummer 10 BV Anita. Som är detta i andra spår, andra ytter 8 Valleborka, tredje ytter för 7 Hulte Alva. Trea på innerspår när vi ska ut på den sista bort till långsidan, nummer 5 Björli Fin. Invändigt längre ner också nummer 6 Sundbo Grann. Nio Styvs Vilda finns just nu sist i fältet när vi ska ut på den sista bort till långsidan. Svensk Transports unghästserie där framme ett treåringslopp för ston. Med nummer 2 Polly Tulla som drar där framme. Har dryga längden till nummer 3 Gulltina som följer som tvåa. Fram via tredje spår 8 Valleborka. Provar längre ner, det gör även nummer 7 Hulte Alva men har en bra bit fram. Galopp för nummer 10 BV Anita. Nummer 3 Gulltina med ett övertag på nummer 2 Polly Tulla. Fram där bakom 8 Valleborka. Som smyger med där bakom nummer 3 Gulltina. Fram invändigt också nummer 9 Styvs Vilda. Kommer utgången av den sista svängen med nummer 3 Gulltina med ett övertag. Här kommer 8 Valleborka. Längre ner också nummer 9 Styvs Vilda. Längst ut i banan provar även nu nummer 7 Hulte Alva. Men där framme har vi nummer 3 Gulltina med ett övertag.
Nummer 8, Valleborka, provar här i andra spår och närmar sig något. 3, Guldtina invändigt. Med nummer 8, Valleborka på utsidan. Håller till sista biten mot mål, men vi har nummer 3. Guldtina! Vinnaroddset på Guldtina 2,81. Platserna Guldtina 1,41. Valleborka 4,19. Hulte Alva 1,55. Vinnaroddset 2,81. Platserna 1,41. 4,19. 1,55. Segertiden 29,08. Och tvillingen den ger 33,30.